Magdalena Andersson har sagt att Socialdemokraterna behöver en uppdaterad samhällsanalys. Bra, nu ska ni föra SSUs. Det är obekvämt att inse sitt eget ansvar för situationen som Sverige befinner sig i. Men sanningen är att Sverige har blivit världsmästare i grenen ojämlikhet. Vi är med marginal det minst jämlika landet i Norden. Och våra förmögenheter är mer orättvist fördelade än i länder som Ryssland och USA. Även när Socialdemokraterna haft makten har vi inte klarat av att tygla krafterna som koncentrerar en allt större del av välståndet hos en liten men växande ekonomisk elit och som lämnar resten av oss i sticket. Vi som är födda på 90- och 00-talet har vuxit upp i ett samhälle med ständigt växande klassklyftor. Ingen av oss har upplevt någonting annat än att ekonomiska och sociala orättvisor i samhället ökat år efter år, oavsett färg på regering. Vi har vant oss vid hyckleriet från äldre som klagar på oss unga. Vi anklagas för att vara lata och leta genvägar förbi hårt arbete. Samtidigt tillåts vi inte att bli vuxna. Vi får inga fasta anställningar och kan inte få bostadslån. Hyresrätter nära jobb och studier är omöjliga att hitta. Och istället tvingas vi betala ockerhyror till de som har fått köpa sin hyresrätt till reapris. För att ideologiskt övertygade högerpolitiker envisas med att privatisera till vilket pris som helst. Jag är trött på att höra på äldre som kunde få en fast anställning med en bra lön utan att ens ha gått ut gymnasiet och som hittade en egen lägenhet på veckor kritisera dagens unga. Det är orättvist. Min man, han jobbar i skolan och det gör mig stolt. Det är många som kämpar för sina elever varje dag, men samtidigt skäms vi över svensk skola. Borta är skolan som skulle ge alla barn möjligheten att forma sina egna liv. Den skolan som skulle kompensera för olikheterna vi får med oss hemifrån. Istället dömer skolan ut de barn som inte passar in i mallen. Barnen som kommer till skolan hungriga. Barnen som äter i kapp på måndagar och laddar upp extra inför helgen. Varför? Jo, för att några få ska få kunna tjäna pengar på att driva skola. Vi vet vad problemet är, men vi klarar inte av att göra någonting åt det. Och istället fortsätter vi att offra tusentals barn på marknadens altare varje år. Det är orättvist. När svenska folket rankar sina viktigaste frågor hamnar sjukvården i topp. Den som har känt rädslan och oron för nära och kära vars liv läggs i händerna på vårdens ovärdeliga men överarbetade medarbetare förstår värdet av bra vård. Det är värt att lägga mer av samhällets resurser på vården. Men vår regering, ja, de tycker inte det och gör därför inte så. Så nu skär vi ner på vårdpersonal i Sverige ett år efter pandemin. Det är sjukt. Det är orättvist. Orättvisorna i Sverige är ingen slump och inte heller någon naturlag. De är följderna av medvetna val och politiska prioriteringar. Och de har alla samma grund, även fast de tar sig uttryck på olika sätt. Orättvisorna har sin orsak i att vi har låtit kapitalismen experimentera med oss alla som sina försökskaniner. När det ekonomiska systemet skakar, ja, då är det alltid vanliga löntagare som får bära krisen och betala priset. Maten är dyr. Elen är dyr, bolånet kostar mer och mer. De flesta har fått se sin lön krympa till följd av inflationen. Och man hade ju kunnat tro att vi i Sverige skulle bära krisen solidariskt. Men nej, det är vanliga människor som förväntas förändra, spara och begränsas. Kräv inte löner som hänger ihop med prisökningarna. Ni måste bli fattigare. Som om det inte fanns andra sätt att stoppa inflationen. Men de rika, ja, de förväntas inte begränsas eller förändra sina liv alls. De kan fortsätta bränna olja i sina privatflyg, få bidrag för att värma upp poolen på vintern och ger sig själva rekordstora aktieutdelningar som om pengarna de redan hade inte räckte till. Det är orättvist. De senaste årens kriser är egentligen bara en och samma kris, kapitalismen. Före valet sa vi socialdemokrater att vi skulle ta tillbaka den demokratiska kontrollen över skolan. Men för oss unga så räcker inte det. Vi måste ta tillbaka den demokratiska kontrollen över samhällsutvecklingen. Vi måste ta strid för det vi älskar med Sverige. Vi måste ta strid för jämlikheten och demokratin. Ta strid för ett Sverige där barn växer upp och drömmer om framtiden snarare än att genomleva föräldrarnas mardröm. Där alla barn får en andra chans efter att de har gjort någonting fel. Inte bara barnen med rätt adress eller efternamn.
Vi måste investera i framtiden för en generation som är på väg att se sin framtid gå upp i rök. Unga har inte råd med någonting annat än att ta strid. Vi har inte råd med fler orättvisor. Vi i SSU har därför bestämt oss för att vara en kraft för rättvisa.